Klockan 05.00. Jag jagar omkring vid maraton och väntar på att föra segerbudskapet till Aten. Fan vad det dröjer, tänker jag. På Bellmanbystens sockel har någon skrivit, här super vi. Jag tar genast en klunk kefir ur min fältflaska och vänder mig bort så att Bellman inte ser. Då sjunger någon jävel på taket på Rosendals slott. Vila vid denna källa, vår lilla frukostframställa, rött vin och pimpinella. Men det censureras omedelbart av en riksdagsman, Napoleon Svensson i Ljungskile, som klädd i nationaldräkt avfyrar startskottet vid maratonloppet och därefter talar på nykterhetens dag på Skansen. Klockan 05.30. För att springa maran och samtidigt dikta ett 42 km långt poem i en på hakan fastsatt mikrofon kopplad till en hängande bandspelare på ryggen bör man, förutom knäckebröd, smör, ost och sill och 5 liter kefir, medföra en liten barlast som möjligt. Helst bör man inte ha någon kropp och framförallt inte någon tyngande själ. Jag börjar med att lätta på själen och plocka ut alla och som ur ordminnet. Sådana skrymmande ord får inte finnas i modernistisk poesi, sa Gunnar Ekelöf en gång till mig i början av 50-talet. Och nu kommer mästarens ord väl till pass. Jag kastar ut och som i gräset. Där vi snart formar sig till en blomkalk med 2 olika höga kransar. En asanthusblad och en volutliknande rankor. Jag avbryts av ett argt rop. Skräpa inte ner i naturen. Det är en Vasaloppsåkare på Sirholsvägen. Han har tydligen tagit fel på Mora och maraton. Jag plockar hastigt upp alla och som. Jag lägger dem i en kvarglömd picknickkorg. Jag matar sedan fåglarna och sträcker fram en handfull och som och kvittrar. Chilip, chilop, chilip, chilop, chilip, chilop. Men fåglarna ignorerar dem helt. En näktergal går så långt i sitt förakt att han skiter i min hand. Bara gråsparvarna tycker att och som smakar gott. Det är ju inte några riktiga fåglar. En gråsparv käkar så många och som att han bokstavligen blir ett som. Klockan 06.00. Eftersom mästaren också lärde mig att inte sjunga på samma ton genom en hel diktsamling beslutar mig för att omväxlande plocka ut ur ordminnet som och som. Det blir så många som och. Som och som. Nu finns det inga gråsparvar mer. Det har blivit flygande och som. Och som och som. Som tur var här har jag gömt undan en näve och som och som och som. För att preparera mina fötter. Jag lindar med alla och som. Runt högra fotens tår och häl. Och alla som och. Runt vänstra fotens tår och häl. När jag joggar låter det och som och som och. Rytmisk som 2 basfioler. I alla fall så här långt loppet startar. Basfiolerna blir ett bra musikkomp, särskilt i de tunga uppförsbackarna på vägen till Aten.